Hallå alla mina vänner. Tillbaks efter semestern. Den här gången utan Thomas, för Thomas känner sig lite krasslig, så Thomas fick vara hemma. Men jag hoppas att det ska gå bra ändå. Semestern. Det är den där skittråkiga tiden på året då man ofta inte har någonting att göra. Vad är då ett perfekt tidsfördriv? Jo, det är ju att spela spel. Som alla andra dagar på året. Men semestern är väldigt bra för att då har man mer tid till att göra det. Under semestern har jag spelat de här spelen. Det är dels Ace Attorney Phoenix Wright Trilogy del 1, 2, 3. Det är Phoenix Wright Ace Attorney. Det är Ace Attorney Justice for All och Ace Attorney Trials and Tribulations på den här. Vi kommer återkomma till den här och göra en separat video om den och berätta varför den är så bra och vad det är för typ av spel, såklart. I det här avsnittet kommer vi istället att fokusera på The Great Ace Attorney Chronicles. Det är en samling med två spel. Spelen på den här, det är The Great Ace Attorney Adventures som släpptes 2015 i Japan till 3DS. Och det är även The Great Ace Attorney 2 Resolve, tror jag det heter. Det släpptes 2017 bara i Japan. För några veckor sedan så släpptes den här till Windows, Switch och PlayStation 4. Jag har tillbringat den senaste veckan med att liksom försöka komma så långt som möjligt för att få en så bra bild av det här som möjligt. Men jag har inte klarat hela. Däremot så har jag klarat några episoder. Och jag måste säga att det här gillar jag. Sist jag spelade ett spel i den här serien, det var spelet Phoenix Wright Ace Attorney till Nintendo DS, och det var ungefär 15 år sedan. Så mina minnesbilder var ju inte de starkaste när jag gav mig på serien med den här och den här. Men ganska så snabbt så insåg jag hur mycket jag hade gillat det första Phoenix Wright. Vad är då det här för spel, kanske ni undrar? Det gör jag också ibland. Det enklaste sättet att förklara det på är att säga att det är en slags rättegångsäventyr. Genren som de här spelen brukar klassas in i kallas för visual novels. Och det är i princip som att läsa en bok eller titta på en animerad film till exempel. Det som skiljer sig från en film är att du ibland får vissa möjligheter att göra olika val, och där kan då historien grena ut sig på olika sätt. I fallet med de här spelen så handlar det om förhör, korsförhör, bevispresentationer och så vidare och så vidare. I de här spelen spelar man ju alltså en försvarsadvokat. Till en början så spelade man karaktären Phoenix Wright. Lite senare i serien kom en karaktär som heter Apollo Justice. Spelen i den här delen utspelar sig i den viktorianska eran. Så att någonstans i slutet på 1800-talet, början på 1900-talet. Och man spelar inte som Phoenix Wright eller Apollo Justice, utan man spelar som en karaktär som heter Ryonosuke Naruhodo. I den första episoden i det här spelet så har man blivit liksom anklagad för ett mord som har begåtts. Och helt plötsligt så, när polisen kommer, så står man där med en pistol i hand framför en död människa. Nu är det upp till det att se till att Naruhodo inte åker in i finkan på väldigt, väldigt lång tid. Och då ska man hitta luckor i vittnesmål, man ska presentera rätt bevis och så vidare och så vidare. Det var en ganska lång episod som jag håller på med några timmar. Är det klurigt, om man känner att liksom det här, det är för svårt, jag kommer inte lösa det här, då finns det någonting som heter story mode. Då kan man trycka på minusknappen på switchen och då kommer man in i spelet story mode. Det innebär att alla val görs automatiskt, så att man får liksom bara följa med när bevisen presenteras och man får följa med när det korsförhörs på rätt sätt och sådär. Blir det klurigt på något ställe och man har svårt att hitta rätt bevis eller vet vad man ska ta sig, tryck in minusknappen, spela story mode eller följ med i story mode ett litet tag så att du kommer förbi det där och så kan du fortsätta sen. Vill du så kan du spela det här i enbart story mode. Och då kommer ju spelet bara rulla på med rätt val och så vidare och så vidare. Och jag kan säga att det skulle faktiskt också vara en ganska trevlig upplevelse, skulle jag tro. Just nu är jag inne på episod 3 av Ace Attorney Chronicles. Jag tycker det har varit väldigt roligt fram till nu. Det här är lite slow gaming. Så att känner du att du inte vill spela något actionspel eller du orkar inte spela något skjutaspel eller sådär, då är det här perfekt. Ett superbra spel istället för en bok i till exempel hängmattan. Så att jag kan säga, om du gillar att korsförhöra morsan eller kompisar eller sådär, perfekt spel. Du lär dig allt hur man ska göra här. Det är bara att klicka hem ett ex direkt.
Och under tiden man spelar här, då känner man ju liksom så här att fasen, jag vet att det där vittnet ljuger. Det är så uppenbart, men varför lyssnar inte åklagaren på det här tydliga exemplet på att det här är en ljugpelle liksom? Då får man liksom pressa på riktigt när man har känslan att det här är ljug. Det här är bara ljug. Personen far med osanning. Och så får man hoppas att det går vägen, vilket det oftast inte gjorde för mig. Men efter en stund så ger det sig och man kommer så sakteligen vidare. Det som är så bra med de här spelen, det tror jag är ett, det är slow gaming. Det är en visual novel som du kan köra i princip när du vill. Du kan köra igång det på bussen eller toaletten eller hängmattan eller ja, när du inte orkar spela andra spel. Två, man är hela tiden sugen på att trycka dit de där vittnena som man vet ljuger. Man vill veta lite mer. Man vill ha nästa roliga bevis att presentera. Jag tyckte dock att vissa av de här bevisen som man presenterade var lite långsökta. Och det var vissa grejer som kändes så självklara att vi kan bevisa att den här personen, att vittnet är mördaren. Men det tog de liksom inte upp, utan man gick någon annan väg så här. Jag vet inte om det är så realistiskt ur rättssynpunkt, men väldigt roliga spel. Nu ska vi ju till mitt förtret då, som inte har spelat klart det här, så ska vi ju ge bort det här spelet. Den här trilogy kommer vi ge bort sen, men det kommer en separat video om den där jag kommer prata vilka spel som ingår och hur de är att spela. Nu håller vi oss till The Great Ace Attorney Chronicles, som är två helt superbra spel på en skiva, ett kort, en cartridge. Jag tror ni hajar läget. Vi ska ge bort det här. Och nu har ju inte Thomas här som kan hjälpa mig att hitta på en bra tävling. Så jag säger så här, för att vara med och tävla om det här exemplaret, så gilla videon, följ oss och kommentera här nedan varför ni tycker Phoenix Wright-serien och Ace Attorney-serien är så bra. Har ni inte spelat serien så kan ni kommentera varför ni vill spela det här och varför ni tror att det är bra. Då har ni chansen att vinna det här supersköna spelet som jag faktiskt, frankly, är lite ledsen att jag inte kommer hinna spela klart. För övrigt, stort tack för att ni har tittat på den här videon och det är så skönt att vara tillbaka, även om jag känner mig lite tom utan min sidekick Thomas. Det går inte lika bra utan Thomas, så att vi får hoppas att Thomas kryar på sig snabbt så att jag får en kompis här i studion igen. Tills nästa gång vi ses, ha det så bra. Hej!